börjar man lägga in ett redskap. Vi går in i vår meny. Redskap. Väljer nytt redskap. Först ger vi det ett namn. Här väljer vi att kalla den Joker. Väljer vilken kopplingstyp. Boxerad. Aktiv boxerad om vi har en aktivt styrande axel på redskapet. Stel bak eller stel fram om det hänger i frontlyft eller bakre trepunkt. Ja, under redskapsinställningar ställer vi in vår arbetsbredd. Vi sätter 4 meter här. Under geometri har vi inställningarna för arbetspunkt. Arbetspunkten, det är i mitt i redskapets arbetsområde. Avståndet mellan kopplingspunkt och centrum på redskapet. Ja, axelposition. Avståndet från dragkopplingspunkten till den position där redskapet vrider sig. Ofta hjulen på ett jordbearbetningsredskap kan vara packarvalsen på en såmaskin eller hjulaxeln på en spruta. Arbetsförlopp. Här kan vi välja att lägga in vilken typ av redskap det är, jordbearbetning. Styrenhet är oftast ingen, men vi kan även välja section view eller om terminalerna är upplåst för sektionskontroll så kommer ytterligare en knapp här, sektionskontroll. Knappen kalibrering, den är för att kalibrera våra redskap för turn-in. Och det kommer vi gå igenom längre fram. När vi är klara sparar vi vårt redskap och går tillbaka till huvudmenyn.